vinkel. När du ska slöjda och sätta samman föremål, så blir en låda till exempel, är det viktigt att det är rakt. Här har vi en bit MDF-board. Här finns redan en liten linje. Och den är så att vi kan hyvla ner till den sen, så att vi får det jämnt och fint. Och här ser du att det är, linjen syns hela vägen. Och då är det bra. Då mäter vi upp. Var noggrann. Ta det exakt på millimeter. Lägg stålskalan där och rita på. Ta en vinkel. Anslagsvinkel. Lägger den mot den raka kanten. Du måste ha en rak kant, annars blir det fel. Tryck den in mot MDF-borden, brädan här. Han är vippade. Tryck den inåt. Och så ritar du. Så ritar du med ungefär 5 mm mellanrum, en halv centimeter. Så det ser ut så här. Kan man såga där mitt emellan och sen hyvla ner till linjen. I den smalare träbit kan du ta en mindre vinkelhake. Lägg den utifrån den raka kanten. Tryck med tummen in på vinkelhaken mot den raka kanten. Och så ritar du 5 mm mellanrum. Men är den så smal så att den går in i en gerilsåg, det är lättare och bättre att såga i den. Så här. Kan man såga med en kapsåg där mitt emellan? Med i slöjden. Sten Andersson, Asmundtorp.